Saker till ni vill ha på min kanal. Det är dags för ni testar smink på kanalen. Och så här är resultatet. Det är väldigt liksom naturlig, snygg sminkning. Men Jesus vad jag hittade nya favoriter. Alltså helt galet. Jag har så mycket tips om en dagens video och så mycket roliga nyheter. Så att ni vill verkligen inte ta missa hur jag har gått väga att sminka mig till detta. För att alltså, hörni, det här vill ni inte missa. Och glöm inte heller att följa mig på Instagram. För där har jag nämligen massa giveaways uppe just nu. Samt att jag också kommer typ jag kommer också att testa, liksom göra first impressions på vissa av dessa produkter som vi visar upp. Och också typ, om jag har liksom lite olika typ läppprodukter, att jag kommer visa liksom alla läppfärger på min Instagram. Så att ni liksom ser kanske någon färg idag, men ni kommer se alla färger på min Instagram. Så att om ni inte redan följer mig där så följ mig där. Men i alla fall, nu tycker vi hoppa in i dagens sminkvideo. Till basen då ska vi använda tre stycken produkter ifrån Minolay som är en liten serie. Det ena är alltså då, det första är en oil absorbing primer. Sen har vi en lightweight foundation och en oil absorbing powder. Och grejen är att jag har sett väldigt mycket på, liksom, på deras Instagram när liksom så här, om typ hur man ska använda den och liksom lite vad de gör och bla bla. Och det ser så spännande ut. Man kan både använda då dem till, alltså tillsammans liksom, det är då de fungerar som bäst. Och man kan också använda liksom dem en och en om man då föredrar det. Men grejen med den här serien då är att om man är extremt oljig, liksom får väldigt mycket typ olje. Jag får det på näsan. Jättet olje här. Och så blir det också i pannan och lite här. Men speciellt näsområdet. Alltså det är liksom verkligen, det är så glansigt. Man kan typ spegla sig i det. Det är liksom verkligen, och inte på ett bra sätt. Så därför tror jag verkligen att den här serien kan vara för mig. För att liksom verkligen hålla matt och oljfritt under hela dagen. Så det skulle verkligen bli spännande. Och jag tycker verkligen att deras förpackningar är så slik. Älskar det. Men i alla fall, jag måste bara säga att min hud är kaos, by the way. För att jag testar en ny hudvårdsserie för att jag ska ge en recension. Och har använt den typ 3 dagar och har fått världens breakouts i mitt ansikte. Så att det blir väldigt spännande. Så ja, vad gör man inte fel? Jag tänker att vi bara ser, jag hoppas verkligen att den här foundationen så jag kan täcka detta för att, okej. Men i alla fall, så här ser jag så då första produkten ut. Och detta är så då primern. So far, so good. Alltså jag gillar verkligen konsistensen för liksom väldigt så här silkig och liksom så här. Och väldigt härlig. Okej. Nästa är alltså då deras Uniset Lightweight Foundation. Och den ser alltså ut så här, samma liksom slika packning. Och också likadan. Och så här ser alltså då packningen ut. Det står att detta är steg 2 av 3 och jag har den i färgen 40. Jag är lite rädd att den ska vara lite mörk. För jag är så att jag är så blek just nu. Så det blir lite så här, jag hoppas verkligen att det är rätt färg. Annars får jag liksom få det funka. Eller bara köta bruda sol sen efter den här videon. Men jag tänker att vi, jag hoppas verkligen att det ser bra ut. Jag tänker att vi applicerar detta med en borste från Real Techniques. Det ser lite mörk ut. Men grejen är att när jag fick den här foundationen, liksom när det skulle stå färgmatcha, för jag fick nämligen den här på Daisy Beauty Expo. Helt där tror jag faktiskt att det skulle vara en värre färgmatch faktiskt. Men grejen är att jag hade varit i Mexiko när jag fick den här foundationen, liksom när jag skulle stå och säga vilken färg är hon? Och jag bara, det är en bra fråga alltså. Men, så att jag tänker att om jag bara kör lite bruda sol så kommer den här se riktigt bra ut. Men den är lite, jag ska säga att den är lite gulaktig under tiden faktiskt. Och man kan också ta och bygga upp den här, det är i alla fall det de sa. Så ska jag tänka att vi ska ta testa och se hur bra man kan bygga upp den. Jag måste verkligen ta och se att den sjunker in. Alltså första, jag tog lite på min alltså jag måste också säga att det ser mycket bättre ut nu i oran i ansiktet än innan. När jag var helt liksom blek och liksom helt röd. Men det ska jag fixa detta så ta det lugnt. Men jag måste säga att den ser, alltså den ser så fin ut. Alltså på riktigt, den ser jättefin. Alltså det ser helt galet ut. Man får liksom sånt liksom, alltså den är inte helt matt. Jag tycker inte att, jag tycker inte att den är matt. Jag tycker inte att det alls är matt, att det liksom blir såhär om en väldigt fin finish alltså. Och den ser inte alls konstigt på min näsa. Ibland kan liksom foundation nästan läggas i typ porerna på näsan. Det ser jättekonstigt och liksom äckligt ut. Inte dugg. Jag är imponerad alltså hittills. So far tyckte jag verkligen om det här. Och jag vet att ni inte kan ta mig seriöst. Just nu, jag vet inte om det ser lika illa ut. Jag tror inte, kanske inte ses illa ut i kameran.
jag hoppas inte i alla fall, för jag känner alltid som att jag överdriver. För när jag ser viewfinden så ser det inte så bra ut. Men sen när man redigerar så bara, det såg inte så farligt ut. Men ja. Sen tänker jag så här, nu, detta är inte med i den här serien, utan här är en ny produkt som är alltså då från NYX Professional Makeup Pro Fix Stick. Det är alltså då Correcting Concealer. Och det är att jag föredrar ju concealers i liksom tubform och liksom inte just i såna stick. Men jag tänker att jag ska ta och testa den här ändå. Jag hoppas att den här krämer, för att vissa som jag testat den här är inte krämer för 5 öre. Den här var jättekrämig. Bra, då kan jag bara liksom rätta ut. Alltså det är lite som smör på huden. Oh my god. Det enda är lite frågan hur man ska blända ut det sen bara. Men det löser det. Jag tänker att jag inte kommer lägga någon concealer på näsan. För att jag vill verkligen se hur detta tresättet fungerar. Liksom bara för sig liksom. Alltså hittills tycker jag typ inte att jag ser någon skillnad. Kanske lite ljusare. Men alltså jag tycker typ inte att jag ser så mycket skillnad. Så jag tänker att jag tar och lägger lite till. Så jag kan komma kanske lite närmare ögonen. För jag ser liksom inte så jättestor skillnad. Ni kanske ser större skillnad än jag, men... Ja, jag vet inte. Alltså, det känns som att jag ser mer i viewfinden att liksom här liksom vit... Eller inte vit, men så här blekare under här. Eller ljusare än ögonen. Men... Ja, jag ser lite alltså, men inte så jättemycket. Alltså, det dock så, alltså, jag bländades jättefint. Men jag känner, jag vet inte om borsten tog upp det typ eller någonting. För att jag känner att jag ser fortfarande typ inte jätte... mycket alltså. Det kanske jag ska testa med en beautyblender istället. So far lite kluven, alltså jag kanske måste testa liksom utan foundation bara för att säga. Jag ser typ insett stor skillnad alltså, men det kanske är skillnad, kanske bara jag som inte ser den skillnaden. Men den lägger sig alltså fint, den blandades in väldigt fint och jag vet inte, jag får fan lite kluven. Jag måste testa liksom här mer för att jag känner mig inte helt riktigt säker på. Jag gillar ju mer liksom mina stick concealers liksom som är liksom så här, en sån typ. Men i alla fall. Nu ska vi testa lite puder här. Det här finns så taggad på. Det här ska jag visa. Det här har längtat ut att visa. Alltså på riktigt. Jag brukar tycka att puder är så tråkigt steg. Men jag tror att med det här så kan jag tycka att det är ganska roligt. Så här ser nämligen produkten ut. Oil Absorbing Powder. Men jag ska visa er nu. Det här, det kommer vara, say what? Ser ni det där? Detta är så då själva pudret. Så pudret är liksom runt om. Så liksom typ som en ring. Och sen så för att få fram produkt. Är att man liksom då skruvar. På den här tydligen. Och så ska det liksom komma ner. Ser ni? Att det liksom. Och att det kommer ner massa produkt så här. Och genom det här ska det alltså vara enklare liksom att. Typ få en liksom bättre. Portionering utav puder. För jag tycker personligen att. När jag använder puder, alltså löspuder, som är liksom en sån vanlig liksom standard löspuderspackning liksom. Så galet irriterande, för man får alltid ut för mycket produkt, liksom för lite. Och så sen, när man först får ut för lite får man ju alltid, blir det alltid så mycket sen, och så blir alltså det blir bara kaos. Plus att det flyger puder över hela liksom bordet, för man liksom tar ju från locket liksom. Det här tror jag faktiskt kan verkligen underlätta detta. Att man bara liksom verkligen tar och... Alltså man kan verkligen portionera det mycket mer liksom vad, alltså hur mycket liksom man vill ha. Jättekult verkligen. Så jag tänker att vi tar en Real Techniques borste och bara sveper detta över ansiktet. Alltså vet ni vad precis kände? Det kändes verkligen som att så här, plötsligt bara vet jag hur bra puder ska fungera. Alltså jag var verkligen så här, en sån känsla. Jag bara, men gud. Det är så här det ska vara. Alltså det är ett andra puder jag använt. Så irriterande när man ska hålla på och vända och bla bla bla. Liksom, alltså sjukt irriterande. Det är helt galet. Det här var det bästa jag varit med om. När jag bara ville få lite mer. Bara. Alltså jag kunde ju bara göra det. Alltså det var så enkelt. Det var helt galet. Plus att man behövde så lite produkt. Jag känner nu ansiktet. Det är liksom. Det är inte foundation jag tar. Utan det är liksom verkligen så här, det är slätt. Det är inte kladdigt. Vilket är helt magiskt att vara så lite produkt som jag använt. Alltså, för att jag känner verkligen att så här, när jag använder vissa puder, att typ såhär, man kan ta hur mycket puder som helst, lägger det i hela ansiktet och verkligen dränker det. Sen man ska borsta bort det, får man knappt bort det bara för att så här, man har tagit så mycket. Och så liksom, efter ett långt tag och gnuggande får man bort det. Och sen man ska ta bronsen så blir det ändå fläckigt för att så här, pudret inte sätter sig typ.
bästa. Det här, wow, jag ska verkligen så spännande att testa den här serien fler gånger, för att jag känner verkligen so far att det ser riktigt fint ut. Alltså verkligen. Jag känner bara att jag ska busa mig. Jag känner att jag vill bli lite brun, men annars, wow. Jag har faktiskt ingen bronzer att testa. Jag tänker vi hoppa direkt till rouge. Nej, men att vi ska skippa bronzer, så menar jag inte såklart att vi ska skippa bronzer i steget. För att det hade sett lite galet ut. Så att jag tänker i alla fall att nu är det dags för rouge. Och jag har faktiskt lite olika rouge som jag vill ta och testa. Men jag har nämligen ett rouge här ifrån Hicka. Så jag sa, åh, det vill jag testa. Men det är ett krämrouge. Det här är nämligen deras Wonderstick Peachy Vibes. Så jag tänker att vi struntar nog i det. För alltså, det kommer se inte bra ut. Liksom lägger ett krämrouge över. Så därför så tänker jag nämligen att vi kör på ett rouge här från Art Deco. Som alltså då ett rouge. En rouge palett. Som alltså då ser ut så här. Det här är liksom en palett som man bygger själv. Och så jag har helt enkelt satt i 4 stycken extremt vackra skuggor, så alltså ser ni på det här i den här paletten. Och sen så köper man då själva skuggorna separat och sen så köper man paletten separat. Och detta var alltså då de färgerna som jag valde och jag kör. Och jag känner så här, jag känner att jag vill ta och testa den här färgen, tänker jag. För den är liksom lite så här fin rosa och glitter och det ser ju så härligt ut. Så jag tänker att vi tar och testar, ska vi testa den? Fast jag vill typ ta och testa den här också. Vi tar och testar lite mörka rosa och den andra, så jag kanske typ så här blanda lite. Wow. Okej, okay. That grid was pigmented. Wow, det där får nu ta och blanda lite. Nu var det dags för highlighter. Och för det första, jag tycker att rouget är jättefint. Det ser faktiskt väldigt fint ut. Nu blev det kanske lite mycket då, speciellt här. Jag gillar inte när det blir för mycket liksom upp mot typ ögonen och hårfästet. Och jag råkar lägga lite för mycket där, för jag trodde inte att det var så pigmenterat, den här liksom starkare färgen. Så jag fick ju lite en chock där direkt i början. Men jag tycker ändå det ser bra ut. Men nu är det dags för highlight i alla fall. Och jag kom på att jag har ingen highlight att testa i dagens video. Så jag tänker vi skippa det. Eller jag kommer lägga det. Och sen så hoppar vi direkt till nästa steg. Jag känner bara så att innan vi kör ögon så måste vi köra bryn. Alltså vi måste det, för att jag är mer så taggad. Först vill jag bara ta och tipsa lite om det här. För jag vet att vissa av dessa produkter kommer jag ta. Och nu när det är så mycket grejer på bordet, så är det nämligen för att är vissa liksom i samma färg, eller inte samma färg. Det är liksom samma produkt fast i olika färger. Och då kommer jag testa liksom en av de produkterna. Men jag vill läsa upp lite färger. Men jag kommer testa mycket av dessa produkter på min Instagram. Och där kan man med läsa typ lite first impression och sånt. Och jag gjorde faktiskt en first impression video på den här på Instagram. Det är alltså då Built a Brow från Maybelline New York. Och blev verkligen liksom positivt överraskad. Jättefin. Och jag tyckte verkligen om att det var liksom ett brow gel. Och själva den här brow-penseln. Man kan ju liksom väldigt fina strån man kan göra med den. Så det vill jag bara ta tips om. Men sen vill jag också bara ta och säga att om du typ vill se liksom typ så här lite, när vi kommer till lite läppprodukt och sånt. Alla olika färger liksom typ så här. För nu kommer jag bara testa en utav färgerna. Bara för att testa produkterna. Och om du vill se fler av samma produkt fast i olika färger. Så är det bara in och följa upp Instagram. För där gör jag mycket reels där jag testar liksom. Ja, men många olika färger på typ olika läppprodukter. Eller testa lite nya produkter. Och, eller typ såhär, men hudvårdsrutin, sminkrutin. Och det sminkar mig. Alltså lite roliga blandade grejer helt enkelt. Typ testa lite kläder och sånt också. Men hur som helst, tillbaka till själva videon nu. Nu är det dags i alla fall för brows. Och Depend har ju nämligen så mycket olika roliga grejer. Man kanske tänker direkt på, när jag tänker på Depend. Så tänker jag ju obviously först nagellack. Alltså det är ju, ja. Och sen tänker jag verkligen brynprodukter, för att jag har hört så bra om deras brynprodukter under alla år. Och så har jag liksom ändå typ inte, jag tror jag testat någon brynprodukt, fast jag var liksom väldigt länge sedan. Så jag känner så att nu är det min tur att testa Depends brynprodukter. Och då har jag faktiskt 3 stycken olika. Först så har jag alltså då en eyebrow pen, ultra thin, alltså jättefin. Så den här spets. Det här är liksom likadan som den här från Maybelline New York. Att det är som en som typ en liten tuschpenna kan man säga. Så det är liksom ingen brynpenna, utan det är som en liten tuschpenna så man kan måla liksom låtsas strån. Och jag verkligen älskar såna här brynpennor. Jag testat det tidigare också och jag tycker det är så nice. Så att jag har hört lite bra om dessa. Så att jag tänker att det lät väldigt, väldigt lovande när de snackade om de här produkterna. Så jag tänker att de måste testa. Och sen så har de också eyebrow mascara och eyebrow styling gel duo. Och den ser alltså då ut
så här. Så den ena är alltså då, jag tror att det här är, ja, den här, precis, den här är den som är i färg, eyebrow mascara. Så den ser alltså ut så. Och sen så har vi också den här eyebrow styling gel. Jag kommer inte faktiskt ihåg varför det är, vad som är på de olika sidorna. Jag tror att det var att, jo, ska jag bara. Det här är att den ena sidan är lite tjockare borste och den andra sidan är lite tunnare borste. Och det här är alltså då ett genomskinligt gel. För de som vill ha det. Och sen så har de också det här. Som alltså då är ett Brow Lift Illusion Styling Wax. Det här ser jag riktigt mycket fram emot att testa också. För att det här liksom verkligen så här lyfter brynen. Nu har jag väldigt stora bryn, så nu behöver inte jag så här lyfta för att liksom få fram dem. Men jag vill gärna ha brynen liksom verkligen så här på plats under dagen. Och det här, jag testade det här under Daisy Beauty Expot. De satt på plats, kan jag säga. De satt verkligen på plats. Så ska vi spänna och testa nu igen. Jag tror att jag har den som är utan färg, om jag inte visste med mig. Så att det är i alla fall de brunprojekten jag ska testa. Så vi börjar med de färgerna. Så jag tänker att vi tar, det finns soft, ja, soft brown och dark brown. Och jag funderar på om jag ska ta, jag testa båda och swatcha och se liksom lite vilken, så här, vilken färg som är bäst alltså. Så här är alltså då, oj, detta var detta soft brown? Oj, jag tror att vi kör på soft brown. För den ser faktiskt jättelovlig, alltså ni kan verkligen, alltså ni ser ju hur fina strån man kan dra av detta. Så man kan ju verkligen liksom låtsas att man har bryn när man har. Vilket är perfekt, för att om man typ vill ha, man kanske typ, jag har lite glesare här framme. Och då tycker jag att det är lite nice att så här fylla i lite här så liksom det blir så här, eller glesare har jag inte, de är lite blekare färgade. Här. Så jag gillar liksom att lägga lite brynfärg här. Så att man kan ju verkligen ta fejka strån med detta. Och om man inte har så mycket bryn och vill ha fler bryn, this is the way to go. Så här ser då ögonbrynen ut innan. Och sen tänker jag att vi bara ta och liksom fylla upp. Måste bara känna att jag måste spegla lite närmare. För det här är precisionsarbete alltså. Så här ser alltså brynen ut just nu. Alltså grejen är att jag har ju inte riktigt tålamod egentligen. För att, alltså, att jag brukar använda liksom brynpuder när jag lägger mina, liksom fixar mina bryn. Och sen brukar jag använda gel över. Och grejen är att jag har ju inte riktigt tålamod för en penna. För man måste vara så försiktig med det. Dock så blir det ju, alltså det blir ett jättefint resultat. Men jag är ju sån som bara såhär, alltså jag drar ju bara över mina ögonbryn. Och sen så typ borstar jag bara dem. Och sen så blir det bra. Men som såhär pennor, alltså både med den här och med den från L'Oreal då såklart. Alltså bara med den här typen av pennor menar jag. Så blir det liksom att man måste ju sitta liksom väldigt såhär, väldigt liksom lätt på handen för att liksom verkligen få det se ut som strån. Produkten är jättefin, jag vet dock inte om den här färgen passar mig alltså. Är inte den lite för kall? Eller? Det kanske ser bra ut, det kanske är exakt den som min, jag känner lite att det är exakt som min hårfärg. Jag vet inte, men i alla fall jag tror det kommer mycket bättre nu med den. Jag fick ögon och sånt också. Produkten, jättebra. Tyckte du jättemycket om produkten, det är bara jag som inte är så jättelätt på handen. Som är så här, kan vara lite vanlig liksom, herregud, måste ju, det ska gå fort liksom. Sen så är det ju såklart en teknikgrej också liksom, så att man tror jag kommer lära mig mer och mer, men jättefin. Alltså det var jätte tunna strån. Så verkligen, och man kunde också jag vissa liksom klumpar jag fick bara för att jag så här råkade lägga lite för mycket på samma ställe. Bara borsta igenom, alltså verkligen, jättebra, exakt, det var som med L'Oreal också. Har inget faktiskt att klaga på, om man är lätt på handen och liksom tycker att man är lite pillig så. Så absolut, jag tycker den är en jättebra produkt. Jag tänker att vi testar de här, det är alltså då deras bryngel. Jag tänker att vi tar den som inte har någon färg. Jag tänker att vi kommer ta den smala sidan bara för att tänka att det är liksom, det är bättre. Jag tycker det är jättenice att ha här liksom då den större sidan. Och sen om jag kollar då på den här smala. Sen så sa faktiskt hon också, som jag snackade med, att om man gillar den här smala sidan bättre och den här produkten tar slut, då är det bara att flytta över den dit. Vilket jag bara såhär, wow, det där var genialiskt. Så att ni vet. Okej, nu tar vi testa det här. Ser bra ut so far, har inte torkat ner ännu. Jag tänker att vi väntar lite och så kommer vi tillbaka till den produkten. Bara för att säga, jag vill att den ska torka så att man, så att jag verkligen kan se resultatet då. Så att just nu är det lite blött på ögonbrynen. Men nu är det i alla fall dags för eyeshadow. Jag har en mascara här som jag bara kände så att det här
ska vi säga. Det här har jag faktiskt testat en gång, för jag testade den här på Instagram. För jag var så taggad på den. Så jag kan inte vänta innan jag spelar den här videon. Det är alltså då Panorama ifrån L'Oréal Paris. Det här är alltså då Kendall, tror jag, om jag inte minns helt fel. Alltså hon som är supermodell. Hon är den som liksom är ansikt utåt för den här mascaran. Och jag testade den. Jag använde den både i den här videon, eller alltså den Insta-reelen. Och sen har jag också använt den igår. Det här är den bästa mascaran. Alltså på riktigt, typ jag testat någonsin. Alltså helt galet, ska vi säga. Alltså jag är helt kär. Men för det första, ni kommer få se bättre på Insta-reelen. För då liksom jämför jag med mina fransar böjda och mina fransar när jag inte böjer dem. Får exakt samma resultat för det första. Så jag tänker att vi behöver inte ens köra på att böja fransar. Så vi struntar i det. Så vi bara applicerar den här och ska visa er hur fin den här är. Och hur bara den, alltså den bara, helt galet, helt galet. Okej, förlåt. Men alltså, ser ni det här? Det här är det, alltså det är det sjukaste. Den här mascaran är typ det bästa jag har testat sminkväg på sjukt länge. Den här videon, jag blir helt galfånad. Det är som liksom verkligen ett lager innan liksom jag sätter min mascara. Jag har i alla fall sett lite liksom så här. Och typ, jag gör massa drag på den här, massa drag på den. Sen bara, okej, nu kör vi omgång två. Nästa drag, massa, och typ, du vet, man sitter liksom och lägger massa lager. På den här mascaran, det räcker bara. Så. Okej, bra, klar. Nästa, klar. Jag behöver inte göra lager på den här mascaran. Det är så sjukt, för det har inte jag upplevt på gal länge. Det här, jag kommer köpa den själv. Alltså jag kommer på riktigt köpa hur många sådana som helst. För att det där var, det där är helt galet. Jag är helt kär. Okej, jag måste verkligen tipsa om den här. Sen är vi ändå inne på att tipsa om produkter. Jag fick testa den här också. Det här är också en sån sjuk produkt ifrån L'Oréal Paris. Alltså L'Oréal släpper mycket bra produkter alltså. Det här är alltså då Infallible 3 Second Setting Mist. 36 timmar no transfer. Jag skulle inte rekommendera att någon har sminket på i 36 timmar. Men good to know att man kan ha det i alla fall. Jag ska visa er nu. För det här gjorde också en liksom live reaction då på Instagram. Jag ska ta en ögonskugga nu. Ni ser, jag har ingenting på, eller jag kanske har ögonen förresten, typ här. Men ni ser, jag har ingenting här. Nu kommer jag ta brun ögonskugga. Så. Ni ser, ingenting. Brun ögonskugga. Så. Så att ni inte tror att jag gör något fuffens här. Så där. Tar vi, lägger lite där. Tar vi, lägger den där. Nu har jag massa här också. Magiskt. Men nu ska jag ta och visa er. Jag ska ta den här misten nu. Spraya bara på ena handen. Inte på den här utan bara på den här. Så. Jag kan ta på mitt ansikte också så länge. Mm. Okej. Okay. Alltså för första, det här är nämligen en produkt då som ska... Alltså det är som en hårspraystrenden. Nu vet den från TikTok att alla så här, slår hårspray i ansiktet. Jag kan inte rekommendera någon att ha hårspray i ansiktet. Det är typ det dummaste jag har hört. För att det är så dåligt för huden. Men det här ska alltså då vara som det. För att det ska verkligen ska så här, sätta sminkplats. Jag kan säga så här, att jag hade den här på mig. Gud, fick i munnen. Det smakar inte jättegott. Jag hade på mig den här hela dagen. Jag tränade. Jag hade liksom match. Sprang som en liten idiot. Och bara, alltså verkligen tjuttade. Jag blev helt knallrad i ansiktet. Och tänkte, nu har ju sminket försvunnit. Kommer hem, då har liksom den rödna lagt sig. Allt smink är kvar. Allt smink är kvar. Efter träning. Efter alltså, en match. Så är allt smink kvar. Alltså det var ju sjukaste jag sett mig om. Men i alla fall, jag ska ta och visa er här. Så nu har jag då, jag har inte gjort någonting som ni ser. Se nu. Vet du, vi kan ta med det här fingret, bara som ni ser. Men ändå. Ni ser ju, det rör sig inte. Alltså ser ni min hud? Min hud rör sig. Men ingen produkt rör sig. Och så ska vi visa här. Ni ser, ta det här fingret. Så ser. Oj. Ni ser, jag gnuggar lika hårt. Och typ all produkt försvinner på min finger. Här, gnuggar hur hårt som helst. Ingen produkt försvinner. Boom. Alltså, L'Oréal dropped the bomb. Alltså på riktigt, helt makalöst. Så att den där, spring till butiker och köp den. Jag får faktiskt den på normal.
Så att om man är intresserad så kan man faktiskt gå till normal. Jag måste också klart poängtera att det, alltså den går ju klart att få bort med typ vatten och sminkborttagning och sånt. Så det är bara, liksom, alltså man rubbar så här. Det går inte att rubba det. Okej, nu till läppprodukter. Jag har faktiskt, just det, by the way, så att ni får en liten hint av som kommer på Instagram. Jag kommer att testa bland dessa tre Sky High mascarorna i olika färger. Det kommer komma en Insta-reel på. Det kommer också komma en Insta-reel på alla de här, inte alla, men de här Duck Plumpsen ifrån NYX. De kommer komma en Insta-reel på. Det kommer också komma en Insta-reel på de här Lifter Plump, inte Lifter Gloss, utan Lifter Plump istället har kommit ut. Så det kommer komma lite olika färger på dem när jag visar dem. Men jag måste bara testa det här, för det här är det jag varit mest taggad på sen typ hela Daisy Beauty Expot. Och det är alltså då NYX Fat Oil Click Stick. Så här ser de ut. Jag kommer också göra en Insta-reel när jag testar alla färger, men jag vill bara testa en färg nu idag. Jag har dem i 09 That's Major. Jag har i 03 No Filter Needed och nummer 01 Main Character. Och jag tänker att vi tar Main Character bara för att jag älskar liksom vanliga, liksom fina gloss. Så det här är liksom en genomskinligt gloss som är liksom, man klickar. Oj, ska vi se. Så. Ser jag att det har kommit upp lite produkter nu. Och det här är alltså då deras fat oils fast i sticks. För att deras läppoljor blev så sjukt populära. Alltså deras fat oils. De i liquid format. Så därför har jag kommit upp med click sticks. Så vi kan se om de här är så krämiga. Jag kan tänka mig att de är. Och så här ser alltså då den här produkten ut. Alltså hur fin. Alltså jag, åh, jag så dör. Jag är verkligen så taggad på att testa fler utav och testa alla dessa läppprodukter. Alltså det är helt galet. Dock måste jag se verkligen att jag måste ju ta och skrubba mina läppar. För att, Jag trodde dock att den skulle vara lite krämare faktiskt. Men såklart att den inte kan vara hur krämare som helst. Med tanke på att den ändå är liksom helt stick. Men den är inte liksom äcklig eller sticksig eller någonting. Utan den är bara så här jättefin och härlig faktiskt. Trodde dock att den skulle lite mer krämig, men inte. Så lite besviken på det. Men den är absolut inte dålig. Alltså den är jättefin. Bara att jag trodde det skulle vara mer krämig. Men vi ska testa känna på brynen. De har torkat ner, eller liksom torkat på. Själva strån har torkat, men de har ju inte torkat mot huden. Så det känns inte obehagligt om man typ så här rör brynen eller någonting. Utan det är bara så här. De kommer nog hålla på platt, säger jag. Men detta är i alla fall resultatet utav dagens smink. Sminkning helt enkelt. Gud, vet ni vad jag insåg precis? Jag tror att jag har kollat i typ viewfinden typ hela den här videon. Det var för att jag inte spelat in en video på så lång tid. Att jag är så ovan att så här kolla in i en kamera och inte kolla på mig själv. För att jag är så extremt snygg när jag kommer. Men jag blir bara så här. Det känns så konstigt liksom. Men i alla fall. Det här är i alla fall resultatet utav dagens sminkning. Jag är imponerad utav hur många dessa produkter som helst. Det ska bli så spännande att testa mer produkter och ni ska få se såklart alla färger och sånt på min Instagram. Så att om ni inte redan följer mig där så gör det. Och jag har också massa giveaways uppe nu. Så att in där och prenumerera tänkte jag säga, men följ mig där. För att det är verkligen chans att vinna massa produkter och sånt också. Så var det någon produkt som ni var mest intresserade av? Jag skulle säga att de som verkligen så här chockade mig, det är ju de här. Men de här har jag testat liksom en gång tidigare då. Men jag är verkligen taggad på att testa de här produkterna mer. Från Minolay. Riktigt taggad på att testa liksom. För jag tror verkligen att de kan hålla det alltså oljefritt. Jag tror verkligen på de produkterna, så det skulle faktiskt bli spännande att testa dem lite mer. Men i alla fall, jag perfekt om den här videon. Så om den här videon, tumma upp, skriv kommentarerna och glöm inte att prenumerera. Så jättebra, ses i nästa video. Hejdå!